Välkomna, vi har med oss tre av ABC-områdets mest framgångsrika idrottare. Sara Bäckman, europeisk juniormästare i armbrytning. Vi har Olle Renqvist, europeisk juniormästare i maskindans. Och Henrik Österberg, flerfaldig svensk mästare och världsmästare i casting. Ska vi säga. Välkomna hit. Ska vi börja med Sara? Armbrytning. Ja. Vad kännetecknar en bra armbrytare? Ja, det gäller att vara stark, både mentalt och fysiskt, självklart. Mm. Och en jävla vilja. Det har du uppenbarligen. Ja. Vad skulle du säga är din starkaste sida som armbrytare? Ja, det är nog att jag verkligen kämpar, för jag har ett mål som ska uppfyllas. Och vilket mål är det? Det är många mål, men bli världsmästare vill jag jättegärna bli, både junior och senior. Och jag vill bli ett ansikte för sporten. Mm. Det här är en bra början. Mm. Du, när man tittar på bilder på dig som ligger ute på nätet, då är det otroligt explosivt. Det är liksom, det är inga långa klipp med dig. Nej. Är det så matcherna ser ut? Är det typiskt? Ja, alltså det gäller att vara väldigt explosiv, för att det är det armbrytningar. Mm. Och sen möter man någon som är väldigt explosiv tillbaks, då kan det bli en match. Mm. Och särskilt om man är jämstark också. Då kan du hålla på många sekunder. Men när du säger hur länge kan du dra ut på en tid? Min bild av armbrytning är liksom en krogarmbrytning eller två västernsnubbar på någon film som sitter och bryter arm. Ja, det är så många ser. Mm. Men vi säger 10-15 sekunder då. Okay. Ungefär. Jag förstår. Vi har en idrottslärare med oss också, för att det ska bli vetenskapligt det här också. Ska vi ta och titta lite grann på hur det faktiskt går till? Absolut. Ja, du får berätta tricken. Ja. Vad bör man tänka på som armbrytare? Jo, om man greppar upp här. Det gäller att stå väldigt bra, för att det är liksom hela kroppen här. Vad gör du med fötterna då? Jo, du ställer, om vi kör höger nu, så står du med högerbenet vid där nere, ja, exakt. Och så håller du liksom armbågen upp. Sådär, för att man ska liksom gå med hela kroppen. Ja, bryter man, eller håller man här, så kommer man ju ingenstans. Nej. Så det gäller att liksom kunna bryta med hela kroppen. Och det är okej? Ja, ja. Gud ja. Ja. Det är det går ju på. Men man måste hålla handen här? Ja, vad som än händer, kontakt med pinnen. Och sen har du ju en platta här, som du får utnyttja hur mycket som helst. Du får inte lyfta armbågen, för då får du en elbow foul, kallas det. Och får du två sådana så vinner motståndaren. Okej, okay. Så det är två varningar egentligen? Exakt. Så att innan start... När jag bröt på fritidsgården när jag var liten, då fick man absolut inte börja på armbågen. Nej, det får man inte. Förlåt, handled, är det den som sitter där? Ja. Nej, men domare kontrollerar så att det är raka handleder innan start. Och sen så efter ready go så får du ju böja handleden hur du vill samtidigt som du går. Så det gäller att ha flera olika rörelser i en samma rörelse. Så att ready go, liksom... Jag förstår. Ja. Och så snabbt som möjligt. Kan jag få en gång däråt? Ja, självklart. Vi kan få prova lite grann, tänkte jag. Är ni beredda? Ja. Är ni redo? Ja. Brytarna redo? Ja, visst. Ska det gå fort? Ja, om du vill. Go! Och så. Ja, det är bra. Har du gjort mitt nu eller? Ja, men, ska vi kommentera det här under tiden? Hur tycker du att det sköter sig? Ja, alltså, du får ju tänk på att gå med den här. Match. Alltså, liksom men, gå. Ja, just att jag drar hela vägen dit. Ja, dra om hela kroppen. Exakt, dra om axeln liksom. Precis. Bra. Ja. Bra. Jag vet hur det känns. Exakt. Skulle du kunna bryta ner? Nej, det är tvärstopp här. Ja, det är det va? Det går inte. För många liksom fokuserar på att väldigt trycka så här. Mm. Okej, okay. Man ska dra. Nej, precis. Det här är krogarmbrytning, du vet. Ja. Rätt så. Men det liksom gäller att... Kör man höger, dra mot vänstra axeln. Precis. Det ser bra ut. Fast lite rakare axlar. Innan start så kontrolleras alltid att axlarna är parallell med bordets kant. Så att sen får du liksom göra hur du vill. Liksom. Bara... Armen åker ner i kudden, fast åt rätt håll. Du, vikten är ju viktig i din idrott. Ja, det är det. Ja. Du tävlar i 65-kilosklassen. Ja, om det finns. Annars på internationella mästerskap och sånt där, då brukar det vara minus 70. Minus 70? Mm. Vad betyder det? Minus 70 kilo. Alltså man väger under 70 kilo. Men när du började för 2 år sedan? Mm. Då vägde du inte det? Nej, när jag började så tränade jag först i 3 månader innan jag gjorde min första tävling. På de här 3 månaderna hade jag gått ner runt 10 kilo redan. Och då kunde jag tävla i
då plus 60 fanns det en viktklass. Det var den enda som fanns, och minus 60 då. Så att då körde jag plus 60 och så, ja. Sen har jag bara gått ner under den tiden. Så. Men är det 65 kilo som är din vikt så att säga? Mm, jag väger 65 kilo. Mm. Och det är där du ska ligga? Ja, det är där jag känner mig som bäst och starkast. Väger jag under där så är det inte så bra. Nej. Det blir liksom plus minus noll där. Hur mycket, man ska aldrig fråga en dam efter hennes vikt, men hur mycket vägde du innan då? 84 kilo har jag vägt som mest. Så att, ja. Vad är största skillnaden då mellan Åsa livet innan armbrytningen och nu? Det är ju att jag mår så himla mycket bättre. Alltså, man känner ju verkligen att livet har mer att erbjuda. Nej, ja. Kläder och självkänsla och självförtroende, allting liksom. Allt bara känns roligare. Och... Var du beredd på det? Nej. Absolut inte. Så att det är väldigt roligt. Mm. Absolut. Du har ju sagt att du vill vinna såväl EM och VM. Hur fort ska det hända? Nu är det VM i Kanada då, i december. Jag ska göra mitt bästa i junior, självklart. För att se hur långt det går för mig. Och sen nästa år är det mitt sista år som junior. Så att det får jag... I år eller nästa år då, helt enkelt. Men då åker man till VM för att lära sig lite grann också kanske? Ja, absolut. Det är mycket erfarenhet som jag kommer få under den resan. Mm. Lycka till. Tack ska du ha. Henrik. Yes.